Jag har fått sällskap av professorn som ska visa mig runt lite i tomteverkstan med alla dess fantastiska apparater och maskiner. Det finns verkligen en hel del märkliga mackapärer här. Titta, här står en manik som ser rätt konstig ut. Det är en jättestor mojäng med en förnicklad strut. Här är kugghjul och propeller så vitt jag kan se. Kanske du kan vara så hygglig och förklara vad det är. Jo, alltså strömmen kommer in genom hålet där och går sedan vidare till verket fram till motorn här, som får driva den här cykelpumpens pistong, som sen blåser på propellen så propellen går igång. Det går hit, det går dit, det går runt en liten bit och den startar på ett kick. Det är makalös manicken. Jaha, jaha, jag tror jag fattar, men vad gör den här maskinen för någonting? Jo, propellen driver runt ett litet aggregat som pumpar vatten genom tratten till ett termostat, som i sin tur leder vattnet till ett skovelhjul som sitter fast i en mast i vårat cykelskjul. Det går hit och det går dit och det går runt en liten bit och den startar på ett kick. Det är en makalös manicka. Jaha, tack, tack, men... Men vad är det för en maskin? Vad har man den till med? Jo, i ändan utan masten är det en pedal som trampar runt en gammal cykel utan märke national. Och då så får man ström från cykelgeneratorn där. Det blir en 10-12 ampere sådär ungefär. Det går hit och det går dit och det går runt en liten bit och den startar på ett kick. Det är en makalös manik. Ja, tack, tack, snälla professor, men... Jag vill veta vad det är för en apparat. Professor, jo, det var vi ville veta vad det är. Jo, alltså strömmen som man får från generatorn då, det är just precis så mycket att manicken börjar gå. För ser du, strömmen går tillbaks igen till början hela tiden, och så går den av sig själv till en evighetsmaskin. Det går hit, det går dit, det går runt en liten bit och den startar på ett kick. Det är en makalös manicken. Jo, jo, det förstår jag, men vad är det för en apparat? Det är en evighetsmaskin. Jaha, en evighetsmaskin. Det är en evighetsmaskin. Jaha. Det går dit och det går runt en liten bit och den startar på ett kick. Det är en makalös manicken. Jo, jo, det förstår jag, men vad är det för en apparat? Det är en evighetsmaskin. Jaha, en evighetsmaskin. Det är en evighetsmaskin. Jaha. Det är en evighetsmaskin. Ja, en evighetsmaskin, men det verkar mer. Det är en evighetsmaskin. Du menar att den bara går och går av sig själv? Det är en evighetsmaskin. Jaha, men vad ska man med den till då? Det är en evighetsmaskin. Jag menar, om den inte gör någonting bara... Det är en evighetsmaskin. Ja, gör någonting, det är klart att den gör någonting. På somrarna så kan det ibland hända att den går varm och då kan vi koka gröt där uppe i tratten. Så ni har den här stora maskinen bara för att koka gröt ibland?